das Bild, ja, Mama. Nicht im Böller Bild. Wie schick ich hier die Mann, die Hexe von der Brenne, Mann. Så jag drar till en bar, så tappar jag mig för bars. Kallar det där våran bästa låt, ingen annan låter bra. Hoppa vatten du blir åt bars. För det så att växa till ett tass, sen blir äpplen fått. Nästan lika olaglig som baktas, vad ger vi skriv åt? Två folk i en gran, vad det där? Kan jag missa något sånt här? Ultima svar och är vulgär. Det är en guld, det är liksom bär. Ultima på min bryst, men jag ultima på din bryst. Ultima på min bryst och jag ultima på min bryst. Innefattig är mina talanger, ja. Jag blir ett tema, är min genre. Jag blir inte mörkt karv, tror jag då så är det dum. Mina roller, de är sjuka, men det kan vara lugn. För de kan inte smitta någon, har inte korona. Spela musiken varje dag, mina barn som var de två. Mina pengar, faggers, precis så kör man om. Vill tjena all sjukt och blir kul som van. Kul var det jättebra. Majonnäs och benäs. Är du ju på? Jag tror på scenen. Tema, alla tjejer i min bästa vän i mitt bena. Inte en utan flera polis dominerar. Men alla vet det är jag som dominerar. En kaffe, en latte för en korva. För den besatte i natten. Jag tackar och bugar och bockar. För korven är det som gör epa raggare tjocka. Biltema alla kläder. Från dåligt middelvant och kaffe. Väldigt sunkigt väder. Yeah. Sen när jag gick till kassan tog de fram någon som kan rädda truffen. No matter what your favorite Biltema curve is, no matter how you like the bread, you can do it anyways. Tjena Benjamin.
Kör du Ableton eller? Nej, jag kör FL. Allt har en prioritering här, Benjamin. Ja. Nej. Mattias. Jag som inte ens gillar makrill. Babe till McCall, det är så himla gott, yeah. Caféet är alltid stängt, det är inte nice. Jag köper korvklär, yeah. Babe till McCall, det är så himla gott, yeah. Caféet är alltid stängt, det är inte nice. Jag köper korvklär, yeah. Babe till McCall, jag köper korvklär, yeah. Jag kör nu. Räcker du? Jag som inte ens gillar makrill.